kan du gissa bibelpersonen? Som vanligt får du 5 ledtrådar. Kan du gissa vilken bibelperson det är? 1. Jag levde på Nya Testamentets tid. 2. Jag träffade Jesus. 3. Mitt namn står inte i Bibeln. 4. Jag hade många män. 5. Jag träffade Jesus vid en brunn. Vem är jag och vilket land kommer jag ifrån? Rätt svar är den samariska kvinnan vid brunnen. Yay! Då ska jag läsa dagens bibeltext. Är du beredd? Yep. Okej, Jesus svarade. Om du kände till Guds gåva och vem det är som ber dig om något att dricka, så skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig levande vatten. Johannes 4:10. Nu tar jag bort ett ord. Lyssna noga så ska vi se om du kommer få räcket. Jesus svarade, om du kände till Guds och vem det är som ber dig om något att dricka, så skulle du ha bett honom och han skulle gett dig levande vatten. Johannes 5:10. Vilket ord tog jag bort? Gåva. Precis. Yay! Kunde ni barn det också? Okej, den här gången tar jag bort 2 ord. Det blir lite svårare, men jag hoppas ni klarar det. Jesus svarade, om du känner till Guds gåva och vem det är som ber dig om något att dricka, så skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig. Johannes 4:10. Vilka ord tog jag bort? Det var svårt. Vatten? Ja, och vilket mer ord? Levande vatten. Helt rätt! Och så tar jag bort det sista ordet. Jesus svarade, om du kände till Guds gåva och vem det är som ber dig om något att, så skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig levande vatten. Johannes 4:10. Vilket ord tog jag bort den här gången då? Dricka. Bra jobbat. Juppi! Hej och välkomna till bönegrejen. Ja, där vi pratar om olika sätt som man kan be på. För tanken med att be, det handlar om att lära känna Gud och prata med honom. Ja, på tal om Gud så vill jag alltid tända ett ljus. Men det går ju nästan lite emot bönegrejen, för be kan man göra vad som helst. Och då har man ju inte alltid med sig ett ljus. Men jag tycker om att tända ett ljus. För jag kommer ihåg att Gud är med oss var vi än är. Idag så handlar personen om en person som vi inte ens vet namnet på. Och Emma som gjorde de här ledtrådarna, hon sa, det är jättekonstigt att ha en person som man inte vet namnet på. Ja, det kan det kännas. Men den här personen var så viktig att hon är med i Bibeln även om vi inte vet hennes namn. Och det var för att hon mötte Gud och mötte Jesus och fick lära känna honom och prata med honom. Ja, nästan som att be kan man ju säga, för att hon fick prata med Gud. Men det handlade ju om livets vatten. Och därför har jag tagit med ett glas. Vi har speciella glas när vi har sabbat som vi kallas för sabbatsglas. För att det ska vara lite fint. Och idag kan ni välja lite finare glas om ni vill. Eller bara vanliga glas. Det går jättebra. Och så häller ni upp vatten. Och Jesus sa så här att han är livets vatten. Så när ni dricker vatten idag så kan ni be till Gud att han är med er. Och att han fyller er med sin heliga ande. Det är svårt att be högt och dricka samtidigt. Men jag tänker, det är inte alla som tycker om att ha det så här fint. Titta vilken fin karaff jag hittade. Eller hur? Eller som jag har hemma. Som jag använder. Men jag vet att många av er dricker. De säger att man ska dricka 5-7 glas vatten varje dag. Så då kan ni be till Gud 5-7 gånger idag. Jag vet att vissa av er håller på med någon sport. Och då har man vattenflaska med sig. Då kan man be då också. För kom ihåg, när du ber till Gud så lär du känna honom mer. Åh, ett nytt uppdrag. Vi ska klä ut Leonora. Och hon måste hålla minst en sak som passar till den personen. Vilken person? Åh, kvinnan vid brunnen. Hon kan ju typ ha den här klänningen för att det är lite så här. Hon behöver ett snyggt hår. Först sätter jag på klänningen så att. Så, in med händerna.
Ett halsband ska hon ha då. Halsband hade ju varit snyggt. Tar. Visst. Sen, alltså hon var ju vid brunnen och då hämtar man ju vatten. Och så hon kan ju hålla i den här då. Så. Du! Vi tar ett par glasögon också. Ja, vilka? Vad röda blir bra. Vilka var de här? De där. Och sen, ta-da! Kunde ni gissa den här personen? Den var ju jätteklurig, för den har inget namn. Kan ni tänka er? Tror ni det finns några andra personer i Bibeln som inte har något namn? Och då betyder det att vi inte har någon bild på dem. Fast det var ju ingen bild på någon annan heller. Det är ju inte så att de hade Snapchat eller Instagram på den tiden. Men idag så handlar det om kvinnan vid brunnen. Och då tänkte jag att vi ska göra en ganska rolig bild, tänkte jag. Vi klipper ut den här delen, precis som jag gjort de andra gångerna. Eller som vi gjorde förra gången. Och nu var det inte helt rakt. Det var snyggare om vart rakt. Men den behöver vi. Men sen så ska vi göra det som om vi är vattnet nere i brunnen. För det handlar ju om en kvinna som var vid en brunn och som träffade Jesus där. Och då gör vi hålet upp här. Här kan man använda något runt om man vill. Det här är alltså hålet ut. Och sen så gör vi flera såna här. Jag tänker mig att man byggde brunnar av sten. Nu fick jag inte till det jätterunt. Så, och då kan man göra massa stenar så här. Förstår ni hur jag tänker? Så man tittar nerifrån brunnen och upp och ut. Kanske är lite klurigt, man får tänka lite annorlunda. Och ibland är det kul att tänka lite annorlunda, tycker jag. Den här kvinnan i alla fall, hon var samarier. Och Jesus hade gått dit. Och egentligen, på Jesus tid skulle man inte prata med samarier. Och man skulle inte prata med kvinnor. Men Jesus, han brydde sig mer om människorna än alla regler om vad man skulle eller inte skulle göra. Och han tyckte det var viktigt att prata med den här kvinnan. Och han pratade så mycket med henne och så pratade om det här med livets vatten med henne. Som fick henne att förstå att hon kunde ha ett bra liv. Klippte jag de här delarna här. Så jag tycker det ser snyggare ut. Och här kan ni ju färglägga jättemycket mer än vad jag gör. Jag tar mig inte tid att färglägga. Och om man tittar upp ur en brunn, vad ser man då tror ni? Jag tänker att man kanske ser solen där uppe. Som lyser och skiner. Kanske. Och så kanske man kanske ser någon fågel som flyger förbi eller ett moln på himlen. Det finns mycket man kan se när man tittar upp genom en brunn. Nu är vi ju nere i brunnen. Men vad kan man mer se? Jo, vi ska ta och klippa hål som är så här stort så att det får plats på ena sidan. Så stort som det pappret. Då blir det ungefär, klipper här. Det här är lite klurigt att klippa. Så har ni svårt med klippandet så får ni be mamma och pappa hjälpa er. Och klippa till. Så. Och så gör jag samma sak på andra sidan. Nu hoppas jag att det här blir rakt. Så rakt det bara går. Så. Ska vi se om jag får in pappret här nu då. Alltså väggarna på brunnen måste ju vara där. Hela tiden. Så, ja den fick plats. Och den fick plats. Så, vad bra. Och då måste jag bara se så att det blir lagom stort här när jag drar igenom den. Så då ritar jag bara ett litet streck här där brunnen börjar. Och ett litet streck där brunnen slutar. Och så tar jag ut den. Och innanför de här strecken nu så ska jag måla. Från det här strecket så ska jag måla en tant. Här är hennes ansikte. Och hon har sån här slöja på sig. Och hon är jätteglad. För hon har fått höra av Jesus att hon kan få livets vatten. Och på andra sidan ska jag då rita Jesus. Och det är jättesvårt att rita vid Jesus. För ingen vet hur han såg ut. Men vi kan tänka oss att han hade krulligt hår i alla fall. Tänker jag. Långt krulligt hår. Och så hade han nog skägg. Tror ni att han hade skägg? Oj, jag är inte så bra på att rita skägg ser jag nu. Ja, ni får rita bättre Jesus i alla fall. Och då är det så här att när man tittar upp ur brunnen så ser man att först ser man ingenting. Och har man blått här kan man rita blått på den här också. Det finns ingenting, inget särskilt. Men helt plötsligt när man tittar upp i brunnen
så tittar Jesus och en kvinna ner. För de satt ju och pratade om livets vatten. Ja, så kan man göra ett pussel om kvinnan vid brunnen. Nu ska vi till Nya testamentet och där skrev man på grekiska så jag är inte lika bra på det. Men jag är superduktig för jag har läst hela Bibeln och jag kan allt. Och nu handlar det om Jesus. Och på Jesu tid så var det så att man var inte kompis med alla. Det var liksom vissa länder ungefär så som man kan säga norrmäns skämt. Liksom man kan skämta om norrmännen. Varför har norrmännen alltid pyjamas när de är ute och kör sin motorcykel? Och så säger man, haha, för de ligger i svängarna. Och skrattar man, hahaha. Så var det på Jesu tid också. Och Jesus, han var ute med sina kompisar. Jag tänkte säga polare, kompisar. Och de var ute och gick. Och det var varmt där han bodde. Och han blev lite sugen på glass. Och han var väldigt, väldigt törstig. Och han sa så här, hörni, jag är väldigt, väldigt, väldigt törstig. Ja, men det fixar vi, sa de. Vi tar in på närmaste affär. Och så gjorde de det. De gick in till närmaste affär. Och Jesus tänkte så här, fast det finns ju en affär ännu närmare, så han gick in till affären som var på andra sidan. Och där träffade han en som jobbade där. Och han sa, ursäkta mig, har du lite glass? Och han sa, nej, vi säljer inte glass i den här butiken. Men du kanske kan få något att dricka eller så? Nej, dricka, det fixar mina kompisar, det har de, så det behöver ingenting. Nej, men du kanske vill ha något annat, något att äta då? Nej, alltså, jag tänkte att jag kunde få hälsa på din kompis. Och sa kvinnan, men jag har inga kompisar. Nej, det är sant, du har inga kompisar för de har flyttat härifrån. Hur visste du det, sa hon till Jesus. Ja, men jag vet allt och vet vad? Jag skulle kunna ge dig glass eller vatten eller något att dricka så att du mår bra hela ditt liv. Du kan bara fråga mig. Va? Sa tjejen som jobbade där. Hon bara, det här måste jag berätta på Instagram och på Snapchat. Så hon tog upp sin telefon och snabbt som ögat så gjorde hon så här Snapchat-hälsning. Hej! Om du vill lära känna Jesus så kom till den här affären. Nej, så står det inte i Bibeln. För länge sedan fanns det en kvinna från ett annat land. Det var ett annat land som inte gillade dem från det landet. Och när Jesus hade gått flera timmar och vandrat, då var han törstig. Så då gick han till en brunn och då stod en kvinna där. Och då frågade han henne om vatten. Och hon undrade, varför frågar du mig om vatten? Du och ert folk brukar inte gilla oss. Jesus sa att han var det levande vattnet och sa saker till henne som ingen annan visste om henne. Så sa han, hämta din man. Och så hade hon inte en man, hon hade flera män. Och då sa hon, jag har ingen man. Då sa Jesus, nej men just det, du har ju fem. Då sa hon att han var Messias. Ja. Då gick hon till staden och berättade för alla att det här var Messias. Hej och välkomna till programmet Teologen där vi har Leanne som har studerat teologi. Och du har ju en tekopp fast du säger att den är tom. Och idag handlar det om en brunn som jag inte tror var tom. Nej, verkligen inte. Men Jesus han kom till en brunn och så träffade han en kvinna där som var från ett annat land. Och så började han prata med henne. Men judarna, Jesus var jude, fick inte prata med samarierna och den här kvinnan var samarier. Varför tror du att Jesus pratade med kvinnan då? För att Jesus bryr sig inte vilket land man kommer ifrån. Han älskar alla människor lika mycket. Det pratade vi om för några dagar sedan. Att Jesus älskar alla. Så för honom spelade det ingen roll att andra judar skulle inte prata med samarier. Mm. För honom var samarier lika viktiga som judar. Mm. Vad bra, och det är någonting vi kan tänka på. Att vi ska inte ta skillnad på människor heller. Var de kommer ifrån, utan vi kan tycka om dem lika mycket ändå. Men du, som sagt, den här koppen är tom. Det är lite konstigt när man är teolog att man tar något te i den. Men Jesus säger att han är som levande vatten. Vad tror du han menar med det? Ja, det har jag klurat på ganska mycket. Men jag tänker att levande vatten, det är sånt där som det tar aldrig slut. Det kommer och kommer och det gör det
att ens liv inte tar slut heller. Alltså om man dricker vanlig vatten så säger Jesus att man blir törstig igen. Mm. Och det blir man ju. Ja. Mm. Och det är vanligt vatten. Men den här vatten som Jesus vill ge, som han säger att han är, det gör att man känner verkligen det tar inte slut. Det bara fortsätter att komma. Mm. Jesus säger att det är som att det bubblar upp hela tiden. Mm. Det är grann som den här sången. Jesus kärlek bubblar. Ja, precis. Mm. Men vad härligt. Men vad skulle man kunna lära sig från den här berättelsen? Har du några bra tankar? En sak har vi ju redan pratat om, och det är att vi inte ska göra skillnad på människor. Mm. Oavsett, Jesus också pratade med en främmande kvinna, och det var inte så vanligt på den här tiden. Så vi ska inte göra skillnad på människor. En annan sak är att den här kvinnan hade gjort en del dåliga saker i sitt liv. Mm. Men det oroade sig inte Jesus för. Han pratade med henne ändå. Och han ville att hon skulle berätta för andra om honom. Mm. Och ibland så tänker vi att den där personen skulle aldrig komma till kyrkan eller aldrig tro på Gud eller någonting. Men vi vet inte riktigt. Vi kan inte titta på utsidan och veta om en människa vill lära sig om Gud eller inte. Vi måste ge dem en chans. Och jag tänker att det är så. Mm. Den här berättelsen visar för oss att Jesus gav den här kvinnan en chans. Lärjungarna trodde inte att hon skulle göra något, men på grund av henne en hel stad lärde känna Jesus. Mm. Så vi vet inte. Vi kan inte titta på människors utsida och vet hur de är och vad de skulle göra för Gud. Vilka bra tankar. Mm. Jag tänker, jag utmanar alla er barn att försöka berätta om Gud och Jesus så mycket ni bara kan. Att han kan verkligen ge någonting som är så bra att det varar hela livet. Mm. Mm. Tack för att du kom, Leon. Ja. Idag ska vi be för allt det Gud har gett oss. Gud, tack för att jag har fiskedrag och fiskespö. Amen.